Hejsan hejsan! I det här videoinlägget idag så tänkte jag att jag skulle visa upp mina basprodukter och mina borstar. Och det är inte alla borstar då, utan att det är de borstarna som jag använder mest dagligen och för att få basprodukterna som sagt på plats. Och ja, det är inte så jättemycket produkter, men det är typ en 4 produkter som jag använder som mitt bas. Så att jag hoppas verkligen att ni vill kolla på den här videon, så fortsätt att göra det. Ja, som ni vet så brukar man ju alltid använda sig av en primer. Och jag använder mig utav en L'Oréal Paris, ser du så här. Och det här heter ändå Lumi Margicu, och den här tycker jag är jättebra, för den här gör så att huden verkligen att sminken sitter på hela dagen. Visst, den är inte så jättestor, jag tror den är på typ, den här är bara på 20 ml, så det är inte så jättemycket, och den har en jättebra pump. Och sen tycker jag den här har en väldigt härlig konsistens. Ser du så här? Jag vet inte om ni ser. Så här ser den ut. Och den här tycker jag, och huden ger verkligen ett lyster. Och innan ni sätter på, foundation, när ni har den här, så försök att vänta typ en 30 sekunder till en minut. För att då vet ni att den har torkat in lite ordentligt i huden. Så att den här tycker jag är jättebra, tycker jag. Så den här rekommenderar jag. Och sen när jag lagt på min primer efter typ en 30 sekunder till en minut, så lägger jag på min foundation, och den är från Fit Me. Och den här har jag äntligen snart gjort slut på. Alltså jag vet inte hur länge jag har haft den här, jag har haft den här hur länge som helst. Den har jag bara inte vilja ta slut, men nu håller den äntligen på att ta slut, för jag använder den här varje dag. Och det här är den ljusaste jag har, så det är nummer 110. Och pump, en jättebra pump. Tycker jag att den är. Och den här, alltså när jag satt på mig den här, visst jag ser ut som ett levande lik i hela ansiktet. Det kan jag nästan säga på en gång. Alltså, jag tycker det är så himla hemskt, alltså ni ska bara se hur jag ser ut. Jag ser jättehemskt ut. Nej, fy vad hemskt det är. Och sen så, nu glömde jag min concealer. Men jag använder en concealer i samma serie. Och den använde jag under ögonen här, så att jag inte ska få några mörka ringar eller så. Och sen använde jag på näsan här, och sen så har jag till mina ögonlock, kan man säga. Och så lägger jag på lite annat sådär, så det täcker sig jättebra. Ja, så den här så den här använder jag varje dag, jag försöker i alla fall. Och det kanske inte är just den bästa foundation som jag har använt, men den duger i alla fall. Sen så när jag lagt på mitt puder, foundation, så lägger jag på ett kompakt puder, och det är också faktiskt i samma serie. Och det här är det ljusaste pudret jag har, ser du så här. Det där tycker jag är jättebra, och det är inte mycket kvar som ni ser. Jag ska som sagt, när jag börjat använda en foundation nu, jag ska börja använda en annan foundation. Då är det meningen att då ska jag försöka att inte använda kompakt puder, utan att jag ska försöka använda bara ett vanligt solpuder istället över. För att jag har väldigt lätt att få finnar, kan man nog säga. Jag ursäkta att jag inte kan prata så jättemycket med min mun, för att jag har nämligen finnar från hela vägen och så går det ner. Här har jag en jättestor. Ni kanske ser den. Och sen har jag haft en här då. Jag vet inte varför jag får finnar. Alltså, ja, jag kommer till det sen. Det gör jag. Men som sagt, det här lägger jag på efter mitt foundation. Och sen så när jag lägger på mitt foundation och så brukar jag fixa till mina ögonbryn, och det är ju ögonskuggor och ja, ni vet allt det där. Sen så när det är helt klart så brukar jag lägga på ett solpuder eller bronzing powder som det heter. Och det använder jag mitt ifrån Cubis. Och det här är bronzer number one, och den här tycker jag är jättebra. Nu ser du så här. Ni ser att nu börjar botten börja närma sig, och det tycker jag är jättebra, och det tycker jag känns jätteskönt, för nu börjar jag inte efter mina andra puder som jag kan börja använda. Så jag har så mycket smink. Men det är det att jag älskar ju smink som sagt, och det här tycker jag är så himla roligt att hålla på med. Ja, så det här är då mitt bassmink. Och ja, om ni undrar vad den här kostar. Oj, den här tror jag fick ge, om det var 149 eller 159 kronor, och den här köpte jag på Nelly.com. Men just nu så har jag sett att den finns även ute på Olens, och där tror jag den kostar 159 eller någonting. Jag tror alltså kostar någonting sånt där. Så den här kostar det då. Och en Fit Me Foundation, ja, vad kan den ligga på? Den ligger i alla fall runt en 100-lappen. Tror att den gör? Ja, det gör den nog. Så att, ja. Det här ligger på 99, det har jag sett.
på Åhléns att han gör. 99 kronor, väldigt bra. Om man ska få en fin hyl om man säger så. Och sen det här köpte jag, vet du, på Dollarstore i här i Bonnes. Och det här tror jag kostar typ en... Vad kan det ha kostat? Jag tror det var 30 eller 40 kronor för sånt här. Och det här tycker jag är jättebra. Men nu så ska jag sluta på det här och så ska jag använda helt annat. Ja, så det är alltså mina basprodukter då, vad jag använder och sånt där. Sen så har jag ju 3 stycken borstar och de använder jag helt dagligen, hela tiden. Så vi kan börja med min, vad heter det, foundationborste, den ser ut så här. Det här är alltså en foundationborste. Den här köpte jag på Åhléns och den här tycker jag är jättebra. Vissa gånger så säger man inte att man ska ha en sån här, men som sagt, när jag börjar med andra foundation och BB cream så ska jag köpa en sån här borste som är med platt runt om. Ja, ni fattar, det är såna som många har foundationborste till för nu. Så den här använder jag. Men gud. Ja, den här använder jag väldigt ofta. Och den är väldigt len än så länge. För jag brukar tvätta mina borstar typ 1-2 gånger i veckan ungefär. När jag använder färdigt de här. Vi säger att jag har min sista sminkdag typ på fredagar, säger vi. Då kan det hända, då sitter jag och gör ordning i alla mina borstar. Tummen upp för det. Det här tycker jag är jättebra. Men den här jämnar ut och det tycker jag är väldigt bra. Den är väldigt skön i materialet så att jag får verkligen ut allt med den här. Och den här tar jag även med min concealer. Så det tycker jag är jättebra. Sen så har jag en puderborste. Det är en enkel, simpel borste. Och den här borsten använder jag till mitt kompaktpuder. Så det är en enkel borste. Så det är så här. Den här köpte jag också på Dollar. Jag tror den kostar typ en 20 kronor. Och den här tycker jag är jättebra faktiskt. Den är len och skön och sånt där. Så den här... Ja, tycker jag är enkel och smidig sådär. Ja, det tycker jag. Och sen så till mitt bronzing powder. Så har jag en svart. Och den här köpte jag på... Om det var på, vad heter det? Åhléns tror jag att det var. Det här är powder brush number 9. Så den här tycker jag är jättebra. Och den här använder jag mycket, kan man säga. Jag har en till, en sån här borste. Men jag ska använda den till mitt... puder som jag har köpt ifrån Isadora, tror jag att den heter. Ja, jag tror att det var någonting sånt där, tror jag. Ja, så att det är de här borstarna jag har dagligen, kan man säga. Foundation, puder, kompaktpuder då, och så mitt min lilla ja, till mitt bronzing powder. Så det tycker jag är jättebra. Ja. Så att, ja, så det är mina basprodukter och så mina 3, vad heter det, borstar som jag använder dagligen. Nu till helgen så, vad heter det, tänkte att jag skulle försöka att göra en video. Och det är då alla mina foundations. Jag kommer visa alla mina foundations och mina foundations och BB creams. Kommer jag göra BB cream eller vad man säger. Så där kommer jag, vet du, visa upp alla mina, alltså ni kommer aldrig tro mina ögon, alltså det är hur mycket som helst. Oh. Så jag ska försöka att ladda det här nu, tänkte jag. Ja, men det får ni se då. Jag vet inte när den kommer upp. Den kommer upp när den kommer upp helt enkelt. Så håll utkik på min blogg och här på VideoFyMe. Och även på YouTube. Så att ja, men det var det allt jag tänkte visa idag. Så att jag hoppas att ni är nöjda med den här videon. Så vet du det. Hörs vi till helgen. Så hejdå!